yttre tryck och inre möjligheter i detta. Och det yttre trycket är helt enkelt att vi gick efter att Bretton Woods-systemet föll samman i början av 70-talet, så gick vi igenom ett par, 3 årtionden där det rådde mer eller mindre djungelns lag i det internationella samfundet. Alltså de regleringar som tidigare hade funnits, de förtvinade, de klarade inte av att hantera de nya sakerna som växte fram, men många trodde att de internationella marknaderna skulle vara självreglerande. Det viktiga som har hänt vid denna senaste krisen, det är att hela den föreställningen har kapsejsat. Idag inser man att vi klarar oss inte utan ett internationellt samfund där det finns någon typ av regleringar. Men problemet är att de organisationer vi har, IMF, FN, OECD, WTO, som är de som skulle kunna fungera för att implementera de här regleringarna, de funkar inte när det gäller att utarbeta regleringarna. Därför att det är för besvärligt att förhandla fram effektiva regleringar med 150 deltagare. Jag har jobbat som förhandlare på den svenska FN-delegationen i Genève i början av 80-talet, så jag kan försäkra, jag vet vad jag talar om på den här punkten. Och därför har vi haft den här rörelsen emot det som kallas för G20. Alltså att de 20 största ekonomierna i världen sätter sig ner och försöker ge impulser som sen IMF och OECD och de andra ska försöka verkställa. Och det är inte så mycket att moralisera över. Antagligen är det så man måste göra för att det ska fungera. Men det var någonstans där som jag också började liksom tänka och plocka med siffror och så. Och det som är då väldigt slående, det är att de nordiska länderna står för någonting alldeles speciellt i världsekonomin och möjligen också i världspolitiken, men i världsekonomin är det väldigt påtagligt. Vi är de som är mest för frihandel i hela världen. Vi är också ganska smidiga ekonomier. Alltså det som är lite udda med de nordiska länderna, det är att lagstiftningen spelar inte så jättestor roll för våra regelverk, utan väldigt mycket av våra regelverk bygger på avtal, kollektivavtal på arbetsmarknaden, men också avtal inom andra delar av näringslivet. Och det gör att vi är mycket smidigare och mer lättrörliga än de flesta andra länders näringsliv. Båda de här sakerna, både frihandeln och den här relativt flexibla regleringen, är saker som påverkas mycket starkt av vad man gör för internationella överenskommelser. Men i och med att vi 5 är splittrade så kommer ingen av oss i närheten av de här stora avgörandena. Jag tror att Sverige rankar som nummer 22 eller 23 när man går in och tittar på BNP i världen. Och sen så kommer de andra ännu längre ner på listan. Men när man slår ihop de här länderna, då är det faktiskt en helt annan bild. Då har vi en BNP i de här länderna som jag tror ligger på, om det var 1500 miljarder dollar eller någonting sådant. Och det där är oerhört mycket. Vi är just nu nummer 10 eller nummer 11 när man ser till de här ekonomiernas storlek. Vi ligger i något härad där Brasilien, Ryssland, Spanien ligger ganska väl samlade, och det skiftar från år till år och beroende på växelkurserna vilken som för tillfället är den största. Det vill säga, vore vi tillsammans så vore Norden en
alldeles självklar medlem i G20 och vi skulle höra till de 4-5 starkaste länderna inom EU. Och det betyder att det som vi uppfattar som den nordiska modellen skulle vi kunna försvara på ett mycket bättre sätt i de här sammanhangen. Vi behöver inte tvinga på de andra det. Men, för det här är en rätt så fredlig och stillsam version. Men vi skulle kunna få utveckla det på egen hand på ett annat sätt än vi gör idag. Därför att idag är väldigt mycket av det som händer i EU, det är präglat av lagstiftning och lagstiftning som lösningar på detta. Sen är det de inre möjligheterna. Och där finns det egentligen hur mycket som helst att ta av. Alltså, man kan säga att i sådana här kristider så finns det en press på alla regeringarna i Norden att de ska komma med olika näringspolitiska insatser för att rädda den ena eller andra bilfabriken eller läkemedelsforskningsavdelningen eller vad det nu heter för någonting. Så den och de som har suttit och utvärderat sådana här stödinsatser som ekonomer, de kan tala om att för det mesta är det inte pengarna värda. Alltså det är ganska meningslöst det allra mesta man gör i den här världen. Men det vi skulle kunna göra, som vore en enormt kraftfull näringspolitisk insats, det är den här nordiska förbundsstaten. Därför att gjorde vi en nordisk förbundsstat så skulle vi gå ytterligare ett antal steg på vägen mot en integrerad hemmamarknad och arbetsmarknad med 25 miljoner deltagare. Så då är vi en helt annat härad än när vi har de här 10 plus 5 plus 5 plus 5 som det är i dagens läge. Och det betyder också att vi skulle kunna göra arbetsmarknadspolitiska åtgärder över gränserna som innebär att man utnyttjar det faktum att ländernas näringsliv har rätt olika profil och går i rätt olika takt, och det skulle vi kunna använda för att jämna ut konjunkturen i hela området. Men man kan också gå vidare och säga, ja men forskningspolitiken är ju samma sak. Titta på Kalifornien, som är kanske de som är mest framgångsrika i världen när det gäller forskningspolitik. Att etablera framgångsrika forskningsuniversitet som i sin tur drar till sig mycket av det mest avancerade näringslivet. Ja, gjorde vi i Norden så skulle vi kunna göra något åt det hållet. Kalifornien klarar av att bära 3 forskningsuniversitet i dagens läge. Vi skulle kanske få 3-4 forskningsuniversitet i Norden. De skulle ha förutsättningen att kunna nå riktigt långt. Vi kunde göra det redan för svensk del. Alltså slog vi samman Uppsala och Karo och KTH och Stockholm och gjorde ett Nobeluniversitet som koncentrerade sig på forskning. Då skulle det, när man liksom jämför med de här internationella rankinglistorna, ligga någonstans på 20-25 plats. Där skulle flera stycken nordiska universitet kunna hamna. Orsaken till att man kan tala om det här, det är att vi redan är så långt på väg emot det. Men poängen är att om vi bestämde oss för att göra förbundsstaten, så skulle vi säkert göra den med någon schweizisk modell från början. Den skulle inte få lov att bestämma mer än vad varje kanton i Norden uttryckligen var beredd att släppa iväg till den. Och därför skulle den kanske inte ha några jättebefogenheter från dag 1. Men poängen är att man skulle markera vartåt är det vi siktar. Vi skulle få ett delat ansvar mellan den här unionen och nationerna, och vi skulle så småningom arbeta oss fram mot någonting
som blev mer och mer sammanflätad. Den vanligaste invändningen i det politiska etablissemanget